Och först på den är Patslaff och han spelar in och Gustafsson. Han tar blockar pucken där på mållinjen. Mm, precis, det var väl det största problemet vi hade mot. Ja, där kommer ett mål. Man hittar Patslaff på bortre stolpen som hittade en fri yta där och snipade in 1-0 till sjukstugan. Ja, det är han kommer Patslaff och då vet vi att det är farligt, men det är mycket bra försvarsarbete av Johansson där. Och det är inte den lättaste spelaren han har att handskas med där i 1-1. Per Zetterberg först på den, det är han. Per Diax. Lander, gör mål! Och det är så vackert! Det är så vackert när Per Diax hittar Lander som direkt skjuter in 1-1 rakt i krysset. Ser vi, här vinner vi en duell, vi vinner den i kanten och Per Diax går in, kikar till och ser Lavner och det är en pass rakt över det mål. Perfekt. Kan Per Diax vinna den där pucken? Det gör han. Och så är det läge! Och det är ju en jätteräddning av målvakten i sjukstugan. Oj, så följsam han var på den. Zetterberg hittar och det är farligt igen! Men återigen så är det bra målvaktsspel från sjukstugans målvakt. Zetterberg skjuter Per Diax på returen. Och återigen så är det målvakten i sjukstugan. Etablerar man anfallsspel, kommer ett skott. Och på returen så har man flyt hos sjukstugan där pucken studsar rakt på bladet hos Lavner spelar fram den mot Per Diax och Zetterberg i mål! Zetterberg i mål! Och jag trodde att det där skulle dömas bort. Det såg ut som Per Diax var på målvakten. Och vi kan se här, men det är ju de egna spelarna. Och det är kvitterat. Kommer sjukstugan och det är farligt! Och Gustafsson på något sätt. Så lyckas han rädda den där pucken. Han räddar den alltså en isare så lägger han plocken på den där. Ja, nu är det viktigt tek här. 2 sekunder kvar. Ja, nu gäller det. Då vinner tekningen och då kommer skott och Per Diax. Per Diax stoppar den där pucken. Kanske man kommer igenom där och det är Patslaff. Och det är skott. Bra räddning av Gustafsson. Och det är skott igen och Gustafsson klarar igen. Ja, Gustafsson har stått kvar. Mycket stabilt. Kommer ett skott. Åh! Det är ju Patslaff som får läget, men Gustafsson gör ju en fantastisk räddning på det här skottet. Zetterberg. Lander! Per Diax kommer och skjuter! Åh, det är farligt! Åh, han räddar! Sonny räddar! Herregud, vilka lägen! Per Diax. Lander skjuter och det är farligt. Zetterberg då landar igen och det är precis utanför. Och nu är det chanser åt bägge håll. Man skapar någon farlighet här då. Patslaff åker på en rejäl propp av Zetterberg. Och det är sjukstugans stjärna. Åker Johansson på en rejäl propp så Lander flyger med också. Och så kommer Patslaff och så sen kommer ett jättefint pass till lagkamrat. Och vi har sjukstugan som tar hem match nummer 1 lagen emellan. Men ja, vilken match alltså. Vi får tacka båda lagen för en fantastisk underhållning. Det är ett bra försök att nå Lander. Och det är farligt och det är mål. Patslaff gör mål och det är en olycklig studs. Och vi minns ju förra matchen. Då lyckades man göra mål i powerplay. Och det gör man också här. Det är ju en fin pass. Det är på Itch, tror jag. Men nu gäller det att man klarar det här, den här botten. Och det är mål. Det är 3-0. Och det kan ju inte Gustafsson göra någonting på då skottet går rätt i krysset. Och det är väl... Sett i spelet så tycker jag inte 3-0 speglar matchen. Per Diax och så är Lavner där. Ja, olycklig block av Lavner. Per Diax, Ling Johansson menar jag. Och han gör ju en ny... Av
sjukstugan. Precis, Sonny gör ju en riktigt, riktigt bra match. Så lyckas man ändå komma ut med den pucken och Patslav är ju så nära att få ett bra friläge, men Pediask gör ett bra defensivt arbete. Johansson skjuter. Och där kommer Pediask! Och det är mål! Det är mål! Perdiaks blockering där, skottblockering i egen zon, ledde till slut fram till ett reduceringsmål och vi har nerv i den här matchen igen. Kommer ett friläge för Patslav. Och Gustafsson gör ju en fantastisk flying poke check där och fäller Patslav. Det börjar det bra. Lavner hittar till Perdiaks och det är ju en ny fin räddning av Sonny där. Ja. Som vi får väl säga, Sonny kanske är matchens lirare så här långt. Ja, absolut. Han har verkligen tagit några svettiga räddningar. Kom ett skott, Gustafsson klarar. Och det ska vi också lägga till att Gustafsson har ju varit ruggigt bra också. Ja. Och där får han göra en jättefin räddning till. Och... ja, det är ju... Och det blir alltså 3-1 till sjukstugan i match nummer 2.